Ja, imorgon ska du paradera i Uppsala, men ni ska ha en egen parad. Hur kommer det sig? Ja, det är så egendomligt det här att Pride, som borde vara större än alla partipolitiska gränser, har i Uppsala dessvärre kidnappats av ungkommunisterna. Som har sagt helt frankt att andra politiska partier som Folkpartiet inte är välkomna att delta. Trots att vi som parti har en historia där vi har varit det första partiet att verkligen ta ställning och vilja ge lika rättigheter till HBTQ-gruppen som till alla andra människor. Så att det är verkligen kränkande tycker jag. Och jag tror att de faller på sitt eget grepp faktiskt. Deras motivering är ju att ni inte är socialister och antikapitalister. Har det något med Pride att göra? Hörru du, det har ingenting med Pride att göra. För Pride handlar om öppenhet, tolerans, lika rättigheter för alla människor. Och sen kan man ju vara både kapitalist och antikapitalist. Och man kan vara globaliseringsanhängare eller globaliseringsmotståndare. Och samtidigt vill jag värna homosexuella och transpersoners och queerpersoners lika rättigheter. Så att partipolitik har ingenting med Pride att göra tycker jag. Och därför så har vi en artikel också idag i UNT där, som vi har skrivit och som säger att vi välkomnar alla att delta. Socialister, konservativa, kristdemokrater, bondeförbundare, vilka du vill är välkomna att gå med i det Pride-tåg som LUF, alltså Liberala ungdomsförbundet, har varit med och dragit igång i Uppsala. Och jag ska prata där imorgon. Varför är det viktigt att ha en Pride-parad? Eller vara med i en Pride-parad? Jag minns när jag gick första gången i Pride i Stockholm. Då var jag präst, jag var inte alls politiker. Och då var jag ditbjuden att gå i prästkragen så här och visa att kyrkan ställer upp på krav på lika rättigheter för alla. Och jag var stolt att gå, det var en stor händelse. Det är länge sedan nu, kanske nästan 15 år sedan. Och då var det en viktig symbol att en präst vågade gå med. Idag är det helt självklart. Och idag viger kyrkan homosexuella par på samma sätt som man viger heterosexuella par. Så tiderna har ändrats, men fortfarande är det så att gruppen HBTQ lever farligare, mer skyddslöst, och man måste värna deras rättigheter och lika berättigande överallt i hela samhället. Hur ser det ut i resten av Europa? För man behöver inte åka så långt bort för att HBTQ-människor ska drabbas av trakasserier och tortyr och fängslas och sådär för att de älskar en av sitt eget kön. Vad gör ni i parlamentet? Vi gör ju massa saker. Nu om 5 minuter ska jag delta i en kampanj som har ordnats här i parlamentet med filmer på oss parlamentariker där vi säger någonting om de här alla HBTQ-gruppers lika rättigheter och att det blir bättre år för år. Och det har vi ju kunnat se. Sverige är ett lysande exempel på det. Hur det faktiskt har blivit bättre och enklare att leva år för år. Fortfarande är inte alla hinder undanröjda och fortfarande är inte det helt likställt. Men det är ju helt annorlunda i Sverige än vad det är om man bara tar båten till Litauen till exempel. Eller till Polen. Eller sådana länder där det fortfarande anses som på sina håll som en sjukdom. På andra håll som nästan en kriminalitet. Att älska en människa som har samma kön som man har själv. Och det är ju för oss ganska ofattbart i Sverige. Men Europa är olikheternas kontinent och det förekommer stort och smått, högt och lågt, sida vid sida. Och man får hjälpas åt att uppmärksamma detta med lika rättigheter för alla, överallt där de kränks. Den här EU-kampanjen kan man ju se på din blogg. Även i Sverige så är ju självmordsbenägenheten högre hos unga som är homosexuella eller transsexuella. Vad ska man göra för att komma åt det här problemet? För problemet är ju stort i Sverige också. Det är ju djupt tragiskt alltså. Men människor är ju olika sköra eller olika starka. Och påfrestning möter vi väldigt olika som individer. Och tillhör man då en grupp där man redan är utsatt eller på något sätt stigmatiserad eller marginaliserad på något sätt, så är man då en skör person från början så är utsattheten ännu svårare. Och därför så ska vi alltid komma ihåg att vi ska boosta självförtroendet hos alla människor ända sedan de är små. Och säga varje dag till dem vi älskar, jag älskar dig, bara för att du är du. Inte för att du är duktig eller inte för att du är vacker, men bara för att du är du.
Och jag har sagt till mina barn så länge jag kan minnas, varje dag nästan, jag älskar dig så mycket så att det kommer att räcka i hela ditt liv. Även när jag är borta så ska de komma ihåg det. Och det tycker jag att det är vår skyldighet att göra det till alla människor.